Nej till vaccinpass! Nej till vaccinpass! Nej till vaccinpass! Ja till frihet! Ja till frihet! Nej till vaccinpass! Nej till vaccinpass! Nej till vaccinpass! Varför tycker du det är viktigt att komma på demonstrationen 22 januari? Jag tycker det är jätteviktigt att man går ut och står tillsammans. Jag tycker inte det är bra att det blir en massa klyftor mellan människor. För det handlar inte om vaccinet egentligen överhuvudtaget tycker jag. Det med covidpasset är ju det som är det allvarliga. För att det förhindrar ju människor från att röra sig fritt och det bryter mot vissa lagar och annat. Och även om vi har en pandemilag och vi har liksom det jobbigt med virus och annat så tror inte jag på att covidpasset kan göra någonting när det gäller själva smittspridningen. Vi tänker inte lyda under en diktatur med vaccinpass och ja, politikers förtryck. Vi ser Österrike nu får de 37 000 i böter i svenska kronor om man inte vaccinerar sig, om man är över 14 år. Och, det kommer ju sluta så här med. Alltså, vi ser ju över hela världen så drar de ju igenom de här fascistiska grejerna nu. Vi måste ta reda på grejer själva. Det ser jag som börja tänka själv, använd din egen hjärna, för att sitter du framför tv:n så blir det en hypnos. Du hypnotiseras och går med i den här mediapropagandan och till slut så går ju alla snälla får bara på led och gör precis som politikerna säger till dem att göra, oavsett om det är medicinska ingrepp, sprutor och skit. Och alltså, det är vårat val, det är mänskliga rättigheter, vad vi stoppar i våra kroppar. Tänker fram i framtiden liksom hur det är, om vi har ett totalitärt samhälle, vart slutar det? Vi har drönare kanske som övervakar oss och tittar våra ansikten, vad vi gör, vad vi köper. Det här kommer ju sluta som i Kina liksom, när man inför ett sånt här poängsystem att lyder man inte politiker, har man inte rätt åsikter, då får man inte komma in på olika ställen. Och det är väl vad jag vill säga.